Hej på er och välkomna till en ny video med mig och Karl. Hejsan. Det börjar närma sig jul och en jultradition är ju att man bygger pepparkakshus. Så det är det vi ska göra idag, men med en liten twist. Och twisten ligger här. Det här har jag då hintat om i några videos. Tanken var att jag ville köpa en maskin med tens som är stötar, men jag köpte fel. Men jag tänker att det kan bli kul ändå. Man sätter det här på armarna och sen så gör den alltså muskelsammandragning, att man krampar ihop. Det står ju tens. Nej, men det är inte samma sak. Nej. Så vi ska helt enkelt bygga pepparkakshus med kramp i armarna. Mm, vad skönt. Mm, och vi har ju redan provat den här lite på min Snapchat, in och följ mig där. Ja. Var det kul? Ja. Gjorde det ont? Lite. Mm. Stackars Karl, han är lite sjuk och jag bara utsätter honom för allt det. Där. Mm. Vi ska börja. Jag vet inte hur man bygger en sån här. Jag kommer ju nog börja med att dekorera innan jag sätter ihop. Okej. Okay. Mm. Tänker jag, det är min taktik. Ska vi börja med 10? Nej, jag vet inte hur jag... Hundra tycker jag. Den bara krampar ihop och bara ord. Jag vet inte hur man öppnar. Nej, jag vet inte hur man... Alltså jag kommer inte kunna göra det här snyggt. Jag måste bara överleva. Alltså, handen bara slutar fungera. Nu ska man börja dekorera lite då kanske. Okej, vi har lite olika kristyr och grejer. Är det här hälsosamt att göra det här? Jag vet inte, men, jag ska få upp den här. Finns det någon... Jag vet inte om man bygger sånt här. Aj! Alltså jag behöver få upp den här, Karl. Alltså hur ska jag få upp den här? Ah, jag skar mig. Vad gjorde du ens? Jag kommer börja dekorera. Nej, jag ska du bygga? Ja, jag ska bygga. Okay. Och vi har inte sån smält socker för att det kommer vara livsfarligt. Men hallå. Jag måste höja mig. Jag ska också höja mig. Varför ska jag höja mig? Åh, mina hand! Nej, nu måste vi komma igång, Karl. Mm. Oj, det bara släppte. Ja, kolla, det blev ett sne. Som var det... Okej, vänta, jag har bröstad. Okej. Okay. Okej, jag känner att det här går för lätt för mig. Vänta. Nu åker vi. Ska jag limma här? Nu ska vi... Du får följa med. Ska jag följa med? Ja, men jag måste ju... Vi kan inte använda den här. Aj! Back in business. Aj, varför gör du det? Aj! Vad hände? Nej, Karl. Sluta. Rör inte den. Gör ditt nu. Varför är du så hög? Alltså förlåt för att jag kollar på det. Alltså jag kommer bara sitta och gapa hela videon. Okej. Jag kommer inte ens ner. Ah, vad hände där? Det är någon bit med ord. Det är någon som hoppar. Vad hände? Jag kan inte röra mig. Vänta, jag tar min andra arm. Den vill verkligen inte ens... den har olika mode, den kommer att gå på ett nytt nu. Den vill verkligen inte att jag ska sätta ner den här, den bara... Jag får inte ner. Vad hände? Hur ska jag få ut det här? Gud, jag måste bara köta det här nu. Ja, jag har tak. Alltså, tak är klart. Satt jag den upp och ner? Men jag satt ju den upp och ner. Det går, kommer inte gå här. De här satt den fulla med katthår i och svett. Pantsvett. Gud, det här går inte att få snyggt. Min arm. Kasper! Nej! Min arm! Jag ryser i ryser. Jag svettas. Alltså man börjar typ vänja sig. Så det blir skitbra. Gud vad du har kommit långt. Är det tak nu som ska på eller? Hur ska jag få det här taket att sitta fast? Det kommer aldrig stanna kvar här. Jag har satt det här lite fel. Vad har man den här till? Det är skorsten.
Skorsten. Ja. Ja, jag har typ två. Vitt, blått. Nej, vitt, grönt. Mm. Gud, vad det här gick för snyggt. Oj, vad långt ner den blev. Nej, vänta, lugn. Du har ju två på mig och en nej, på dig. Nej, du hade 14 innan. Jag hade 13. Oj, förlåt. Gud, hela armen hoppar. Gör den upp på dig, eller? Dekorera. Alltså, jag hoppar, jag skakar. Jag vet inte vad jag ska göra, jag är så okreativ så det finns inte. Det är lite svårt att vara kreativ nu. Vad ska jag göra, Lisa? Du gör ju fint, du sånt där kan inte jag göra. Känner vi koncentrationen, eller? Ja. Oh. Bajen! Snyggt! Bajen! Ah, du får använda, du får använda gröna, du får använda gröna såna här och sätta i hörnen typ. Ja, därför duger. Nu har jag gjort mina sidor med kransar. Jag måste nästan höja den. Du kan höja den, ja. Men jag fattar inte hur man ska få på den här på taket, utan nu ska vi se. Jag vet inte hur man gör det. Jag måste bara vänta sig vågen går ut. Ah, den släpper ju inte. Nu har den bytt mode här ju. Vad hände? Kan du dra? Alltså, mitt hus ser ut som en varmkorv med ketchup och senap. Nej, nu måste jag höja mig. Nu är det för slappt. Okej. Jag känner inte av någonting. Ja, men jag höjde min! Varför jag känner inte... Jag känner varför känns inte du då? Jag vet inte hur det fungerar. Alltså, jag kan inte... Jag når inte ner. Jag får göra så här typ. Jag har typ blivit... Jag har typ vant mig. Höj då, mannen. Rör inte min. Nej, rörde du min? Nej. Såg du hur min arm släppte? Ja, jag släppte. Ha, Carl, hur ska du fira jul? Med dig. Hur ska du fira jul? Med dig. Vilken tur. Nej, nu förstör jag min dörr. Ja, vad fyllt han blev. Jag vet inte hur ska jag få upp det här. Det kommer verkligen se ut med att du bara dekorerar dina tak. Ja, här är första sidan. Men nu inser jag att jag vill ju limma här nu. Men jag kan inte vända på skiten. Men du får limma här. Så, nu är jag klar. Nu kan jag börja bygga. Ja. I can build, då I can build. Då har det kommit till det svåra. Ja. Min är inte igång. Det är bara bra, jag passar på att göra. Ja, det här är fullständigt ihop. Hur ska det här gå till? Den kommer ju aldrig sitta kvar, den här korven. Men vad gör du? Vänta, det är ju skitsmart. Jag ska lägga den så här. Nej, jag ska höja den. Vill du höja din? Men min är inte igång, vänta. Och det gör inte mig någonting. Vad har du inte sagt nå? Du fuskar. Åh! Hur snyggt blev inte det då? Det var det sjukaste att jag lyckats med det. Världens bästa idé. Men hallå, nu funkar mindre. Jag vill ligga om på den här sidan. Du, nu fuskar du när den här är igång. Gud vad min andra arm skakar. Okej. Nu funkar den. Jag kan inte släppa, Nu rök min. Okej, nu. Min rök. Lisa. Nu kan du gå till skogen. Jag måste tajma in vågen här nu när jag kan sätta på den här. Då vi tar nästa gång. Vi fuskar. Min hus! Nu åker vi. Hur högt upp ska den här vara? Alltså, hur ska det här fastna? Aj! Det fastnar. Ja, nu rör vi inte här. Kolla! Jag har tak. Men jag insåg att jag inte gjort någonting. Du har ju målat på sidorna, det har inte jag gjort. Jag åker av. Kolla vad snyggt. Det är lite snett taket dock, men så får det vara. Kan du pressa så att det kommer längre ner? Nej, får du själv. Jag hjälper dig. Nej, jag har sån jäkla bra taktik. Hallå, jag har inte gjort tal. Vänta lite. Jag måste du har bara gjort en sida. Ja, jag glömde bort det. Alltså, jag är så handsvettig att jag får inte ut något. Okej, nej, jag tog ju det. Vad är din favoritmat på julbordet? Jag håller med. Min favorit är lax. Alltså, det sjuka är att jag tycker typ det är nice med sill. Alltså, det är typ, okej. Ja, men alltså typ, det är typ det jag ser fram mest, för att man äter aldrig sill. Alltså, det är verkligen bara på midsommar och
Midsommar och julafton och käka sill. Så då typ ser jag fram emot sillen på julafton. Men det är inte det godaste, men ändå julskinka och... Ja, julskinkan är fett gott. Silla. Jag gillar ju laxen och potatisen. Nej, jag har någon som hänger här. Nej. Okej, nu ska jag sätta på mitt tak. Jo, vad det där limmet var äckligt. Ja, det var skitsätt. Ja, det var jätteäckligt. Jag smakar också en. Ah, inte när jag gör mitt tak. Den sitter. Den sitter. Det där var riktigt snett. Det där var värre än mitt. Jag vet inte riktigt vad som var. Kom inte här och klaga på mig. Jag har i alla fall dekorerat mitt hus. Sucker. Jag ska göra en hyllning. Jag ska göra en hyllning. Ah! Jag fick typ en stöd. Jag fick igenom. Ja, du har höjt det därför. Jag vet inte vad du pratar om. Det går inte, jag kan inte hantera det här. Och den släppte verkligen bara på en gång. Vad skriver du där? Vad står det? Okej, på med den här chansen. Gud vad det är jättesnett. Du gillar när den stänger av sig. Typ när jag byter mode, för då får man slappna mig av lite. Du, nu ska bara jag på med min skorsten. Sen är jag klar. Varför lajtar du som? Tasha. Nu bara skyndar jag mig här. Jag pallar inte. Säg okej. Nu ska jag se vart jag ska sätta den. Okay, jag bara pressar ut massa här, vad jag vet. Ja, snyggt. Skorstenet är klart. Hur fick du på den? Du, shit vad snabb du är. Jag är klar, mannen. Hej! Kom igen. Kan jag få komma dit? Så. Ja. Nu ska jag finna på. Hallå, jag får ju sluta nu för jag är klar. Ja. Jag stänger av min. Åh, det sitter på plats! Man trodde ju att du skulle bli klar först, för att du hade byggt upp ditt snabbare. Men ja, jag bara kom där och paved the way, så att säga. Kolla här, ser de eller? Mitt magiska hus. Kennedy! Det är en hyllning till Kennedy Bacciolo. Jag hoppas att han ser det här då. Det tror jag inte han gör. Den är inte god, det limmet. Jo, men jag är klar snart. Jag har bara ditt skorsten. Gud vad skönt, jag kan bara sitta här och skorsten. Relaxa. Jag vågar inte sätta på den, det kommer gå till skogen. Alltså Jepp, jag kan inte använda, jag har inte ens något tänds nu. Jag kan knappt, ska jag ta ner kameran och visa. Eller ska jag vänta tills du är klar? Jag var du vill. Jag kan inte prata om boxera. Kan jag snälla få höja din alltså, till typ 20 en gång? Nu är det sista sekunden. Okej. Nu har jag 18. Du släppte. Alltså du har så högt nu alltså. Du har så högt. Klarar du mer eller? Nej, jag vet inte fan. Jag faller på det här. Jag måste skynda mig. Alltså den slutar verkligen bara fungera handen. Så nu rör inte jag den skorstenen men jag vågar inte. Nej. Vad fult det blev, den skulle nog vara invänd. Ah! Jag måste bara pynta mig lite. Nu är det, vad har du satt på? 23. Jag avslutade med 14. Alltså det är sjukt att du klarar så mycket. Kom igen, fint. Nu blev det fult här i tack vare det. Vill du att jag stänger av nu om du är nöjd? Annars så kommer du fortsätta. Nej. Är du klar? Men jag vill ju typ göra på sidan. Men du har gjort på sidan. Nej, ska vi stänga av nu? Stäng av. Alltså man bara känner, man släppte. Det är som demon bara släppte från den.
Oj, du är helt röd. Okej, nu ska ni få se det färdiga resultatet här på våra två hus. Ja, det här är då en hyllning till... Bajen, ja. Men det är en hyllning till the one and only Kennedy Bagsioglu. Wow! Kennedy! Säg Kennedy! Sen... Blev det inte så mycket? Nej, men Kennedy gillar så här lite mer neutralt, brunt. Inte så mycket pill. Bara classic, clean. Clean, precis. Det är grönt, vitt och gult. De enda rätta färgerna. Okej, nu ska jag visa my crib. Och ni måste ju rösta då på mig. Det kommer komma upp en dekal här någonstans. Så ni ska rösta på vilket hus som är bäst då helt enkelt. Här har vi dörren. Visa här. Fint, har lite dekoration. Vi har gult och så dekorerat. Taket med allt det här godiset färgglatt. Så runt här har jag gjort en julkrans över fönstret. Kom, vi går över på andra sidan. Även julkrans där. Wow. Mm-hmm. Vad har du gjort? Okej, så ert uppdrag är ju nu då rösta här. Nej. Vem som gjorde bäst hus. Så får vi se vem som gjorde bäst hus. Så ser vi vem som vinner. Mm. Tryck jättegärna en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Det finns mycket mer kul man kan göra med Tendence. Sen blir märke. Försöker du hålla upp den här? Du försöker vara taktisk. Men det syns inte. Okej, hörni, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon trots att det inte var stöt där, det blev kramp istället. Ni får det så jättebra till så vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!